Hej och välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt med Almers Rekar, där jag bjuder er på en del spelidéer och speltips kring de olika matcherna. Vi ska idag kika på topptipskupongen där vi har 500 000 extra i potten. Gårdagen, återigen 7 rätt igår. Kris 2 på Antwerpen hjälpte inte. Laget gick och förlorade. Ursäkta. Förlorade med 2-0 på bortaplan. Men det positiva som vi kan ta med oss från igår är att våra varningsflaggor och skrällar satte vi på den sena kupongen. Och även ett spel blev det på Twitter där jag hade ett livespel i matchen Gais Malmö där jag efter 16 minuter spelade under 3,5 mål. Och som sagt var, jag lägger ut en del spel och speltips på min Twitter. Likadant kupongerna som ska lämnas in. Det här är tidiga tankar. Jag spelar in det här 13.30 på tisdagen och det har kommit in 937 000 i omsättning på dagens kupong. Och vi slänger oss över match nummer ett där vi har Manchester City mot Wolverhampton. Och när man ser på Citys matcher så känns det som att laget har både en och två växlar till om det skulle behövas. Trots det så har laget radat upp 20 raka segrar i olika tävlingsmatcher, vilket är naturligtvis imponerande. Med det sagt så jag har funderat på kring den här matchen och förmodligen kommer jag att spika Manchester City. Jag ser faktiskt inte hur Wolverhampton ska kunna ta med sig åtminstone ett kris ifrån den här matchen. Men det är klart, vill man vara med på de stora pengarna så ska man ju helgardera den här matchen och hoppas att blixten slår ner under kvällen. Men återigen, det är mina tidiga tankar. Jag hade exempelvis igår i min genomgång kris 2 på Malmö, vilket jag ändrade till en hel gardering. Allt beror på vilken information man får till sig under dagen och hur det här känns helt enkelt. Men just nu har jag en etta på match nummer ett. Match nummer två, då handlade det om Tyskland och kuppen där. Och kvartfinal handlade om och vi har ett hemmalag i Borussia Mönchengladbach som tar emot Borussia Dortmund och här har vi ett hemmalag som har tappat formen totalt. Laget har tre raka förluster och två avgjorda på de fem senaste i ligaspelet. Dessutom förlorade man ju i Champions League mot City med 2-0. Dortmund i sin tur har en förlust på de fem senaste matcherna. Dessutom svarade ju laget för en fin insats i Champions League mot Sevilla när man på bortaplan gick och vann den matchen med 3-2. Och jag tycker att laget har under de senaste matcherna hittat sitt offensiva spel och ser vi på de tre senaste tävlingsmatcherna så har man gjort hela 10 mål. Dock ska det sägas att dessa två lag möttes i ligan 22 januari och då vann Mönchengladbach med 4-2. Jag har en hel gradering på den här matchen, men som det ser ut just nu så när jag satt med det här igår kväll så har ju oddset börjat gå ner på Dortmund och just nu är det faktiskt i dagsläget ett intressant spik till 49%. Men även här får vi se vad som händer under eftermiddagen fram till spelslut. Men just nu i den tidiga genomgången en hel gardering på den här matchen också. Det ska sägas, det är mycket helgarderingar. Det kommer att bli två spikar. Jag återkommer till varför.
Cardiff Derby, här har vi också en match från Championship där vi har Cardiff som har gått ifrån att vara ett bottenlag till numera vara en utmanare om playoffplatserna. Allt detta efter att Mick McCarthy har tagit över laget. Efter hans intåg är laget obesegrade i 8 raka matcher. Och segersviten som man hade med 5 raka segrar kunde man dock inte hålla. Och det blev ju 1-1 i den senaste omgången mot Middlesbrough. Derby i sin tur har gjort liknande resa, inte lika starkt, men under hösten var ju Derby ett bottenlag och det var faktiskt många som trodde att laget skulle åka ur, men Wayne Rooney har fått ordning på detta Derby som har klättrat i tabellen efter 9 år. Inför den här matchen ligger man på en 18:e plats och har 9 poäng ner till Rotherham som ligger under nedflyttningsstrecket. Laget kommer till den här matchen med en förlust på de 5 senaste. Och här tror jag vi kommer att se en tight match. Jag köper inte riktigt att Derby är så undervärderade. Någon gång måste även Cardiffs förlustfria matcher ta slut. Så varför inte ikväll? Jag höjer en varningens finger för Derby och helgarderar den här matchen. Vidare till Millwall mot Preston. Jag varnade i helgen att Millwall kan vara på väg mot en svacka. Det baserade jag på 2 oavgjorda insatser mot Luton och Wycombe. Och i helgen fick man se sig besegrade på bortaplan mot Barnsley. Dessutom inför den här matchen saknar laget 3 backar i form av Leonard, Wallace och Cooper. Och dessa 3 saknades även i den senaste matchen. Så det är någonting att lägga på minnet. Preston, de är ojämna den här säsongen. Man vinner och förlorar i stort sett varannan match. I den senaste omgången besegrades ju Huddersfield på hemmaplan. Men den segern ska man inte ta så hårt på med tanke på att Huddersfield har gått dåligt men var faktiskt det bättre laget i den här matchen. Jag tycker att det här är en vidöppen historia och med tanke på att Millwall saknar några viktiga spelare så kan det vara fördel Preston. Samtidigt är Preston återigen som är väldigt ojämna. Millwall svårslagna, bara 8 förluster den här säsongen och jag vågar inte ta ställning i den här matchen. Utan jag kommer att helgardera den helt klart. Huddersfield Birmingham match nummer 5. Och här står det faktiskt viktiga poäng på spel. Det är 2 lag som är indragna i bottenstriden. Ingen av de här 2 lagen har någon vidare bra form. Hemmalaget kommer med en seger och 4 förluster på de 5 senaste matcherna. Birmingham i sin tur 2 segrar, 3 förluster. Tabellmässigt ligger hemmalaget på 19:e plats med 36 poäng. Birmingham har 34 poäng. Och då ska vi komma ihåg att Rotherham som har 2 matcher mindre spelat har 29 poäng. Så väldigt, väldigt viktiga poäng står på spel. Huddersfield gjorde en fin insats senast mot Preston. Var spelmässigt det bättre laget men dessvärre för deras del förlorade man med 3-0. Och det oroväckande är för Huddersfields del att i de 2 senaste matcherna så har man inte gjort något mål framåt. Birmingham tog en viktig 3 poängare senast då man vände 0-1 till seger 2-1 mot formtoppade QPR. Även här tycker jag att det är svårt att välja sidan. Jag funderar dock på att gå på Birmingham spåret då laget varit bättre på bortaplan än hemma den här säsongen. Men som det ser ut just nu så lär jag nu ta med en hel gardering i den här fighten. Över då till Coventry Middlesbrough match nummer 6. Coventry tog ju en viktig poäng i den senaste omgången på bortaplan mot Blackburn. Laget ligger på en 20:e plats i tabellen och har 6 poäng mer än Rotherham. Men då har ju Coventry 2 matcher mer spelade.
Middlesbrough i sin tur på en nionde plats i tabellen har 5 poäng upp till den sista playoffplatsen. Även Middlesbrough kryssade i den senaste omgången och då mot Cardiff. Middlesbrough har ju möjlighet, alltså de har ju en bättre trupp än, och borde faktiskt ligga högre upp i tabellen kan jag tycka. Men just nu nionde plats, man har en liten möjlighet att eller man utmanar ju om den sista playoff-platserna. Men Coventry, de har varit stabila hemma, på hemmaplan. Och jag återigen, det är jämna odds i den här matchen. Och den här fighten kan faktiskt sluta lite hur som helst. Så även här kommer jag att plocka med en hel gardering. Och match nummer 7 där vi har Nottingham som tar emot Luton. Nottingham är ju klara favoriter i den här matchen tycker jag. Man har presterat bättre fotboll under det nya året. Laget kommer till den här matchen med bara en förlust på de 5 senaste. Den förlusten kom mot Swansea på bortaplan där man föll med 1-0. Under februari månad har man sett mycket bättre ut defensivt än vad fallet har varit under hösten. Ser vi på lagets 8 senaste matcherna så har man släppt in bara 2 mål. Men det ska ju sägas att det är på bekostnad att offensiven har också blivit sämre. Bortsett från segern med 3-0 mot Wycombe för 6 omgångar sedan så har laget inte gjort, så har laget gjort i snitt 1 mål per match. Men det har ju räckt för att plocka poäng med tanke på det fina defensiva spelet som man har just nu. Luton i sin tur är ju svajiga för dagen. 2 segrar, en oavgjord, 2 förluster. Har laget på de 5 senaste i tabellen ligger laget en poäng före Nottingham. Med andra ord har man, båda lagen har ju ganska god marginal ner till botten striden, vilket jag inte tror att man kommer att blanda sig i. Trots att Nottingham sett bättre ut så är man ju långt ifrån någon vinstmaskin. Och när det gäller Luton, ja, man vet aldrig var man har detta Luton. Jag kommer att plocka med alla tecken i den här matchen och hoppas på en skräll ifrån Lutons sida. Över till match nummer 8 där vi har Reading som tar emot Blackburn. Och Reading tog en viktig seger i den senaste omgången mot Rotterdam på bortaplan. Det var lagets andra seger på 6 senaste matcherna. Reading annars det laget som jag trodde och tror fortfarande kommer att tappa när det gäller toppstriden med tanke på vilket spel man presterar och vilken trupp man har. Blackburn i sin tur har jag pratat om i mina tidigare avsnitt. Laget var ju ett kandidat för att utmana om playoffplatserna, men sen åkte man ju på 5 raka förluster och den drömmen är borta. Och i den senaste omgången, eller för 2 omgångar sedan, så var jag inne på att Blackburns motivation kan ha försvunnit med tanke på att man inte har någonting med tätstriden att göra och det är för långt ner till bottenstriden. Det ska också sägas att Blackburn har ju en del skador och har haft skador vilket har gjort att man har gått sämre. Jag tycker att det här är faktiskt en bra spik just nu. Lite översträckad så jag hoppas att procenten går ner. Men annars finns det ju ett alternativ som jag funderat nu här på förmiddagen är ju att spika Borussia Dortmund och istället helgardera den här matchen. Så vi får se vilken blir den slutgiltiga kupongen. Som sagt var, det här är tidiga tankar. Jag kommer presentera raden under eftermiddagen på min Twitter. Och då är det Manchester City och Reading just nu som spikar i övrigt helgarderingar. 729 kronor kommer det här systemet att kosta. Och andelar kommer att finnas att köpa på läktaren.se.
Det var allt som jag hade för idag. Imorgon är jag tillbaka. Då ska vi gå igenom 13 matcher på Europa-tipset. Tack och ha det så bra. Hej hej.